Äntligen får man ha lite fritid. Ingen mer än den mördaren, hoppas jag i alla fall. Det känns som att någon var där. Han kan vara vad som helst. Han kan vara vad som helst. Du vet, du va? Du vet väl att vi måste jobba? Men jag trodde att vi hade fritid. Äsch! Sluta larva dig. Det mördaren går lös i den här staden. Han är fortfarande kvar här, så vi måste hitta honom. Förstår du inte det? Jo, det kanske jag gör. Men... kan inte du leta efter honom? Ja, det kan jag, men du får följa med. Okej. Han verkar inte vara här. Ja, får jag gå på rast? Nej! Är det där mördaren? Är det där mördaren? Jag är mördaren. Åh! Allvarligt, varför? Jag har ju rast. Ingen har rast när det gäller mord. Snälla. Dö! Snälla, låt mig vara. Snälla, låt mig vara. Det är läge att sjunga, det är läge att dö. Men varför vill du döda mig? Allvarligt, varför vill du döda mig? Ja. Du kan väl gå och hälsa på din kompis där borta. Jag ska bara gå och döda dem, så. Hej du. Hej. Nej, snälla gör inte, snälla gör inte. Nej. Jo. Blablabla. Nu är han död. Men vart tog han vägen då? Snälla, döda mig inte. Jag lovar att vara snäll, jag lovar. Här kommer jag till undsättning. Snälla, nej. Vänta på det. Så. Jag ska bara köra på det om jag får. Får jag det? Nu så, nu är jag död. Lovar du det, polismästare? Ja, det lovar jag. Hej, Annie, kan jag få jobba här?